lyssna på en intervju någon gång med Anthony Hopkins. Och han pratar mycket om att nu är det här kanske mer åt teaterhållet. Men att han läser manuset väldigt många gånger tills han inte behöver tänka på orden. Utan allting kommer väldigt naturligt. Så att det blir mer som att han kan fokusera mer på att reagera och lyssna på den andra personen som han pratar med. Och det har fastnat väldigt mycket. Att kanske släppa lite det här fokuset som man har ofta på sig själv. Utan att mer vara reaktiv och så här, verkligen ta in det ens motspelare gör när man skådespelar. Sen så överlag så tror jag att jag läser just manuset väldigt mycket. Funderar lite på men vem är den här personen? Vad är rädslor? Vad är styrkor och svagheter? Vad är det som driver och motiverar den här personen? Nej, alltså, då är det väl mer att jag får försöka hitta också de här logiska stegen i monologen. Som så här, vad är det som för vidare så att man säger den här nästa raden i den långa texten som man ska säga. Och sen mycket så här, vad är det som pågår i det inre liksom, när man är själv. Nu har jag inte behövt ha jättemånga så här, riktigt långa monologscener utan det har varit mer kanske scener där jag har varit tyst och tittat mycket på vad som händer runt omkring men har ändå varit mycket i mig själv. Och då är det lite så här, men vad är det jag säger? Vad är det man tänker på? Liksom? Att det har väl varit fokus mer. Ja, jag vet. Jag började på teater när jag var 6 år gammal på en sån här teaterlek. Och jag vet att jag tyckte att det var så härligt att få låtsas och få uppträda och så här, spela ut och vara någon helt annan än mig själv. Och det var ju väldigt mycket så här humor och komedi när jag var liten. Du vet, så här, man som 6-åringar då, så här, improviserar ihop någonting och så visar man upp det för sina föräldrar. Men jag kommer ihåg att jag tyckte att det var så härligt att få göra det och få så här, leva ut stora känslor. Och sen det har väl utvecklats mycket till just så här, intresse för individer och människor, precis som du säger. Och ett intresse för lära känna vad är det som driver folk att göra vissa saker. Och där har väl också psykologin varit lite samma. Att jag blev intresserad av psykologi också genom filmen. Att jag såg När lammen tystnar när jag var liten och var så här, gud, jag vill vara Clarice Starling. Jag vill kunna göra det hon gör. Så här, förstå människor på det sättet hon förstår dem. Så att, ja, film och psykologi har alltid hängt ihop för mig. Nej, jag tror att jag tar nog med mig en del av rollerna på ett sätt. Att just den här erfarenheten att få vara någon eller att kanske se världen på ett annat sätt som en annan individ. Men jag tror att jag har haft alltid väldigt lätt att gå in och ur roller och karaktärer. På sätt också, mellantagningar, så gillar jag nästan lite att kunna gå ur och göra någonting annat och sen komma tillbaka. Det känns ganska skönt, för särskilt om man spelar mycket tunga saker någon dag, mycket mörker eller så här, sorg och sånt. Att kunna få det här brottet och lite gå ur det, det tycker jag behövs för att jag ska orka med hela det. För det är ju tungt att gå runt och vara ledsen liksom, en hel dag. Så att, nej, jag har nog alltid... Jag har aldrig känt att jag har förlorat mig själv eller tappat mig själv så. Men jag har tagit med mig bitar som så här, lärdomar mer. Poor Things vill jag ju se. Och den tror jag att jag kommer se också. Jag har planerat in i alla fall. Sen så Wildcats skulle jag vilja se också. Och Monster, den här japanska, den vill jag också se. Den verkar riktigt cool. Sen den här Beast tycker jag också. Alltså, det finns så mycket som jag skulle vilja titta på.